Joakim Olsson heter jag. Cyklar BMX. Har gjort det i 10 år typ kanske. Rappa dope. Flawless. Ett nice. Sköna sneaks. Mongoose på ramar. Team Tumult. Såklart. Det står på mitt ben. Jag har en snygg tattoo. Var tvungen att göra tatueringen för att Jeppe hade gjort på insida läpp. Så var jag tvungen att skriva Tumult på benet bara för att inte ligga efter liksom. Måste ju rappa. Jag cyklar mycket street nu, det är ju trendigt. Man måste tydligen följa trenden, annars är man ute i gamet på en kvart liksom. Så det är mycket street, park. Kör mycket rampshower med Andreas Lindqvist och Future Promotion. Dirt är sjukt kul också, men det är, ja. Det är väl inte världens mest lysande dirt-scen i Stockholm kanske, men vi försöker i alla fall. Hatet mellan BMX-are, skatare och inliner tycker jag vi kan begrava bara på en gång. Det är bara töntigt. Jag känner jättemycket skater, jättemycket inlinesåkare. Jättemånga BMX-are såklart. Alla är lika glada, alla vill ha samma sak. Det är bara onödigt att börja bitcha liksom. Folk som bitchar, de kan börja med något annat tycker jag. Typ. Något som är mer bitchigt. Typ blogga eller något. Dissar mig själv. Det är för, sporterna är för små för att man ska ens hata på varandra liksom. Så det är bara älska varandra och krädda det folk gör istället, så kommer det bli jävligt mycket fetare. Kanske till och med fryser så kan bli mer anpassat för alla. Future Promotion. Rampshower. Andreas Gudfadern Lindqvist. Som vi gjorde en liten kortsnutt om i första Riot Store TV-episoden. En riktigt bra kille som i alla fall har hjälpt mig som fan. Han var en av de första jag lärde känna när jag började cykla. Och han plockade upp mig och slängde in mig i cirkusbranschen och började köra show direkt liksom. Sjukt kul, jag har varit på så mycket ställen och kört fruktansvärt mycket uppvisningar. Det är lite slitigt, men det är ju så jävla kul liksom. Malmöfestivalen, hur många tusen som helst. Det hela kulminerar i att någon försöker sno Victor Beach inlines. Det slutar med att Victor freestyle battlar sönder han, så det blir nästan bråk istället. Det finns jättemycket sjuka historier alltså. Shoutout till Andreas också. Andreas Lindqvist. Sverige som BMX-scen har ju eskalerat alltså. Det är helt sjukt. Jag kommer ihåg när jag började, då var det gänget på 20 pers som hängde i frysen efter stängning. Ett gäng i Göteborg typ. Det var allt. Nu är det ju bara, så fort du kommer någonstans så träffar du nya människor som du inte har sett tidigare och alla är råskillade liksom. Det är ju Tumult. Vårt crew. Vi har gjort streetjammen, tävlingarna, några år nu. På diverse spots, lite överallt. Det blir en i år också. Det har varit lite tyst om det, men det kommer bli en. Och vi har sagt att det blir den 18 september. Så att boka in 18 september i kalendern och släng ner dig själva till Stockholm, så har vi en grym dag och bara streeta och kul. Tumult! Skogen i ingenstans. Riot Store TV. Min egen show tydligen. Avsnitt nummer 2.
Hold up.